sista djuret. Jag tänker på ett djur. Djuret jag tänker på har jättestora öron. Djuret jag tänker på har en lång snabel. Djuret jag tänker på är grå. Djuret jag tänker på bajsar jättestora bajskorvar. Djuret jag tänker på börjar på bokstaven E. Kan du gissa vad jag tänker på för djur? Ja, en elefant! De har ju en lång snabel som kan tuta. Och de har jättestora öron. Och alltså, jättestora bajskorvar bajsar de. Elefant. Det börjar på bokstaven E. Undrar vad jag ska tänka på för djur nästa gång.